New York Rangers låg under med 1-0 hemma mot Columbus. Och innan 10 minuter hade gått satte gästernas Jared Boll tvåan bakom Henrik Lundqvist. Rangers-tränare George Tortorella tog timeout och efter det kom Rangers ut som ett helt nytt lag. Först reducerade man innan Artem Ansimov styrde in kvitteringen på Marian Gaboriks skott. En stund senare tog Rangers också ledningen när Michael DeZotto överlistade Mason i Columbus-målet. Men det var bara en början. Rangers gjorde hela 7 mål på 20 minuter och vann till slut med 7-4. Det snyggaste utav dem alla, Sean Averys 5-2-mål på passning av Marian Gaborik.